Adjø. Kulturminister Valgerd Svarstad Haugland. Det var fantastisk. Klassefesten, la det svinge, la det rock and roll. Ja. Det var veldig, veldig bra. Ja, det tykte jeg om. Det som litt interessant da, det at hun rykket ut mot åpen post, og vi la oss se hva hun sa til avisen i dag. Ja, hun sa det var usmakelig. Og vi kan jo se på et klipp fra det Valgerd gjør, og det hun vurderer som god smak. La oss se på det. Du strømmer gamle melodier, og jeg våkner opp og spør meg hva som skjer. Er det bare drømmer? Det her likte du. Ja, det veldig bra. Det så god vin. Hun bjuder på seg selv. Det så fantastisk. Jeg tykker det veldig bra. Men du har faktisk vært og snakket med Valgerd Svarstad Haugland i ditt intervju. Ja. Hon är fantastisk. Det blir såna vibrationer när hon sjunger melodier. Men glöm det synge. Ja, du har varit och intervjuat henne om vad? Ja, jag var på kultur, ringde till kulturdepartementet och sa att jag var från Sveriges Television. Som du är. Ja. Och ja, jag ville göra en intervju med Valgerd och kanske tillägga här att jag var lite fick hennes sång där på hjärnan, men man kanske inte man märker inte så mycket av det tror jag inslaget här. Nej. La oss se på ditt intervju med Valgerd. Ja, du är först och främst gratulera till ditt nya jobb som kulturminister. Tack så bra. Men dina ambitioner rent kulturpolitiskt, vad är de? Det är att föra vidare en politik som gör att kulturen får blomstra i hela Norge. Och då må vi... Du strömmer gamla melodier. Men och ut i på sig hela resten av landet Norge. Det måste vara fantastiskt att vakna upp och spöra vad som sker. Det är ju väldigt intressant jobb jag har fått och jag syns det är det kräver. Och jag vaknar upp och spör mig vad som sker. Och det kräver men nog väldigt morsomt. Men dina kritiker säger att nu strömmar gamla melodier. Ja, men det är ju bara strömmar gamla och vad jag menar vad som är bäst och sånt är grund oväsentlig. Jag syns de ska låta mig få en chans. Man ska låta det svinga till det minst all kontroll. Vi kan gärna kontroll. Men är inte det bara med opera och så är det inte bara drömmar och fantasier? Nej, det är bara drömmar och fantasier. Förklarlighet till det mest förståeliga och in för operan. Det är för att du känner att det svingar mer och mer. jag tror inte det, för att det svingar så. Men jag känner att det svingar mer och mer. Jag måste vara bara stäff, för jag såg den stora klassfesten. Jag känner det. Men om vi tänker i framtiden, en reunion av Bobbys också, är det bara drömmar eller fantasier? Kan vi se fram emot sånt? Det är bara drömmar från fantasier.